Johan har vi hos oss. Välkommen hit. Tack, kul att vara här. Du, hur presenterar du dig idag? Vem är du idag? Vad gör du idag? Jag är samma person jag alltid varit. En sketig bonddräng från Halmstad. Nej, men jag är samma person jag alltid har varit. Och jag är samhällsengagerad, inte för min egen skull utan för andras. Jag vill att samhället och världen ska bli bättre. Och jag är serieentreprenör som ibland har varit för visionär. Jag ligger för långt före min tid och det är inte alltid alla hänger med. Så att, men jag lever för stunden. Hur förändrar du världen idag då? Jag är fortfarande engagerad i unga människors entreprenörskap. Jag vill fortfarande vara med som mentor och styrelseledamot eller advisorgrupper. Jag försöker engagera mig på olika sätt i samhällsdebatten. Och jag har fortfarande nya egna idéer också, saker som jag vill jobba med. Mm. Något du vill avslöja som är på gång? Ja, jag ska ta paddel till Asien. Det är 4 miljarder människor som älskar racketsporter men som inte har paddel än. Men för små för tennis, så det kommer bli otroligt bra tror jag. Spelar du själv? Ja, hjälpligt. Mycket, men dåligt. Ja. Jag har ingen bollkänsla, så jag har inte bra i några bollsporter. Du, ska vi titta tillbaka lite grann då? Mm. Hur har du hamnat där du är idag? Idag så vill du satsa på paddel, du bor i Spanien, men vägen fram? Jag har tagit personligt ansvar för mitt liv och levt det liv jag vill leva. Så jag har bott 30 år mitt liv utomlands. Jag tror att den som har sett och gjort och testat mest när man dör vinner. Inte den som har mest pengar. Det finns inga rätt och fel i hur man ska leva sina liv, utan man måste leva det liv man vill leva, och det har jag verkligen gjort. Och sen har jag under min uppväxt ADHD och ordblind så in i bänken och brottades mot ett vidrigt samhälle som Sverige var under 70-80-tal och såg sedan ljuset i entreprenörskapet och fick jobba med en sån fantastisk person som Jan Stenbeck och drev mina egna bolag framgångsrikt och har dessutom varit väldigt engagerad för svensk entreprenörskap med förmågan att få ta personligt ansvar. Men var det så att det var Jan Stenbeck som fick dig att känna att entreprenörskap det är? Ja, så förutom min mamma var han den första person som sa att jag var bra och duktig liksom. Jag gick eftersom jag då var väldigt ordblind och vi hade en värdelös struktur i Sverige på den tiden. Kanske borde vara tiden i sig, inte bara på att vara Sverige. Så kände jag var liksom nedtryckt och tillplattad ända fram tills jag kom till Jan där jag faktiskt fick en möjlighet att verkligen utvecklas som individ och ta personligt ansvar och förmåga, möjligheten att börja ringa plötsligt. Att testa mina vingar och visa sig att jag kunde, att jag hade mycket mer i mig än vad någon någonsin hade sagt. Vad såg han hos dig, tror du? Ingen aning. Jag var så förvånad de gånger han liksom plötsligt bara... Nej, men jag kan fortfarande inte se det. Jag tror att han... idag när jag är så pass mycket äldre och jag tittar på andra människor och ser vad är det jag tittar efter. Han såg min energi. Jag var villig att jobba hårt och länge och mycket. Han såg liksom min optimism. Ingenting är omöjligt. Alla kan. Han såg min envishet. Never take no for an answer. Det är saker jag försöker trycka in i mina barn. Allt är möjligt. Never take no for an answer. Ge aldrig upp. Och de sakerna hade jag i mig själv. Kanske för att jag hade haft så jävla mycket motgångar när jag var mindre. Och det tror jag han gillade. Och då har man den framåtlutade energiska så är liksom allt är möjligt. Alltså allt är möjligt. Mm. Fick en så rolig bild idag på en stor, ful, äcklig potatis. Och kan du få den här att bli vodka, då kan det bli vad som helst. det är verkligen så. Och det här janten i Sverige som jag då tycker politiskt påtvingar oss. Att inte tro att du kan något, att inte tro att du är värd någonting. Att inte liksom våga se dig själv för den du är. Mm. Jag brukar säga så här, att vad är det absolut vackraste och finaste som finns på jorden? Alla människor tycker samma sak, men ingen brukar säga rätt från början. Vad är det absolut finaste som finns? Det är ju kärlek. Ja, säger alla, det är klart det är kärlek. Kärlek är det finaste. Det är en mänsklig rättighet att få uppleva kärlek. Kärlek från dina grannar, dina föräldrar, dina syskon, dina vänner, från invandrare, från arbetsgivare. Det näst finaste då, vad är det? Det är entreprenörskapet. Därför att entreprenörskapet är kärleken till dig själv. Om du kan visa och ge kärlek till allt och alla andra så måste du också kunna ge kärlek till dig själv. Jo, jag kan. Kan själv. Jo,
alla andra sätt inte klart. Jag vill försöka. Jag tror på mig själv. Jag har kraften och förmågan att skapa, bygga och göra. Mm. Och därför är entreprenörskapet rättvist. Alla kan tycka om sig själva. Alla kan ge sig själva möjligheten att få gå för sina idéer. Sen måste du välja vilka idéer det är och hur de ska utdata sig och så vidare. Du sa ju här i filmen och när du kom in här så sa du direkt så här, ja, men jag måste bara få säga vad jag tycker om det här med kvinnor och riskkapitalet och 1%. För du tycker att det ligger på kvinnorna själva? Absolut. 100%. Och jag menar, det är något som börjar i väldigt, väldigt unga ålder. Killar klättrar upp för berg de inte ska klättra upp för. De kastar sig mellan grenar i träd de inte ska kasta sig mellan. De hoppar över för breda. Och så dör de i mycket, mycket högre utsträckning som unga pojkar än vad flickor gör. Därför att flickor sitter hemma i försiktiga och rädda. Och där föds viljan till risktagande och att liksom testa. Ta steget ut i den öppna luften. Men vad är ditt råd? För nu tänker jag att det sitter jättemånga kvinnor. De tittar på det här, på den här sändningen. Och de kanske redan har varit inne i olika möten med män, riskkapitalister, får ett märkligt bemötande. Vad tänker du där? Hur, ligger det inte lika mycket ansvar på männen? Jag tror inte de får märkliga bemötanden. Jag har varit i tusentals situationer där jag sitter och förhandlar lön med en kvinna eller diskuterar anställningar eller ska diskutera styrelser eller investeringar. Inte vid ett enda tillfälle någonsin i mitt liv har jag hört någon säga vi ska ta en kvinna för hon är billigare, vi ska förhandla ner kvinnans lön till lägre än männens, vi ska se till att hålla kvinnorna borta för styrelser. Tvärtom har jag vid tusentals tillfällen hört, fan, kan vi inte hitta en kvinna för det här jobbet? Vi måste få in kvinnor i styrelsen. Det är lättare för en kvinna än vad det är för en man. Nu är det säkert många som blir helt galna. Och det får de gärna bli. Men vad är ditt råd då? Vad skulle du vilja säga? Samma som jag säger till män, tro på dig själv. Just do it. Don't take no for an answer. Get out there. Sätt dig liksom så att jag ska ha de här pengarna. Men du måste också ha en affärsidé som liksom, min bästa kompis, en av mina bästa kompis, han bygger världens största batterifabrik som kommer att tjäna miljarder. De behöver riskkapital. De får riskkapital. Jag vill bygga tröjor av potatissallad till liksom 15 personer. Nej, du behöver inget riskkapital. Du måste liksom kvinnor måste sätta sig in i en situation om det är så viktigt att få kapitalet. Det är till och med så här. Om kvinnor har mindre strategiska och mindre produktiva och mindre lönsamma affärskedjor än män, är det bra att kvinnor får mindre riskkapital. De måste sätta sig in och förstå hur världen fungerar. Problemet i riskkapitalvärlden är inte manligt, kvinnligt. För jag lovar dig, varenda riskkapitalist som inte drar sina egna pengar vill ge pengar till kvinnor. Därför att de vill inte utsättas för kritiken i media och någonting annat. Det finns ingen som säger att vi ska inte ge pengar till kvinnor. De letar efter kvinnor att ge pengar till. Men så här då, får jag bara ta ett exempel. Du har ju pratat mycket om timing och du har legat lite före, kanske lite för tidig med dina idéer. Absolut. Inte så med paddel, för det tycker jag, det kom för ett tag sedan. Så där kanske du ligger bra i timing, men tidigare. Ja. Om du hade varit en kvinna och hade de här idéerna lite för tidigt, tror du att du hade fått samma bemötande? Men jag har aldrig rest några pengar i Sverige. Aldrig rest några pengar i Sverige. Jag har inte fått pengar till något av mina bolag jag försökt starta. Och så problemet i svensk riskkapital är snarare att det är för visionslöst. De vågar väldigt sällan satsa på någonting som låter crazy. Och när jag... Hur stort är det problemet då? Det är gigantiskt. Mm. Det är gigantiskt därför att vi går miste om många, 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 många unicorns, alltså många miljard dollar företag, för att riskkapitalbolagen inte har förmågan att se en vision och investera i den visionen. Det är ett större problem än manligt och kvinnligt. Mm. Jag ser dig som den här lilla killen som klättrade högt upp och trillade ner och testade saker och så. Om vi tittar tillbaka på IT-kraschen, IT-bubblan, jag vet inte hur du vill benämna den. En finansiell bubbla inom IT-sektorn. Ja. Det var ju ingen IT-krasch. Det var ju ingen som använde internet mindre idag än innan år 2000. Nej.
Utan och, det var att lite för många trodde lite för snabbt på samma sak. Nej, eller? Men det är så här när det gäller bubblor. Bubblor uppkommer av att folk, vanligtvis inom finanssektorn, som är oftast jävligt välutbildade, jävligt smarta, säger att helvete, här kommer det att bli någonting som blir gigantiskt. Vi kastar in våra pengar i detta. Och så blir de överambitiösa och så blir de giriga, som finansfolk ofta är. Och så lägger de in för mycket pengar. Och så kommer taxichaufförerna och kastar sig efter och säger vi ska också vara med på tåget. Och så blir det ännu mer pengar där. Och sedan, och då kommer det bubbla. Paff. Kort, intensiv, brutal. Då, direkt efter en sån bubbla har spruckit, då ska du kasta in alla pengar du har. Därför att de har rätt i den långsiktiga trenden. Och alla finansbubblor som jag har sett, alltså efter fastighetsbubblan 91, man skulle ju lagt alla pengar man hade på att köpa en liten lägenhet på Strandvägen. Efter IT-bubblan, du skulle köpa alla pengar du hade i Google och Amazon. Efter, om man tittar då på världens första finansiella bubbla, det var tulpanerna i Amsterdam. Så man skrattade, de köpte svarta tulpanlökar för. De uppfann börsen, Amsterdam börs världens första. De uppfann obligationer i anslutning till det här. Holland är idag, 400 år senare, världens näst största exportör av grönsaker, därför att man lärde sig hur man odlade saker under den perioden. De står för 90% av den globala tulpanodlingen. Det är Hollands tredje största ekonomi. Hollands näst största ekonomi är turism, som i praktiken bara består av folk som åker dit på våren för att fotografera tulpanfälten. Bubblor är alltid långsiktigt bra. Men hur var det för dig? För mig var det en katastrof. Ja. Men jag är ju oviktig i sammanhanget. Men vad lärde du ut av det? Jag tänker att den som tittar på det här nu och som är rädd för att det ska hända en sån sak till exempel. Nej, men hade jag varit amerikan när IT-bubblan hände, så hade jag ju varit ohyggligt förmögen och framgångsrik idag. Jag hade det ena var så att folk säger alltid felaktigt att Ikon gick i konkurs. Ikon är idag världens största internetkonsult, ägs av Publicis, slagits tillsammans med Sapient som var världens största, som vi var nära att sälja till vid ett tillfälle. Så att, men Sverige var ett u-land när det gäller entreprenörskap. Avsiktligt gjort till ett entreprenörs-u-land av den politiska regim som drev Sverige under 70-80-tal. Det gjorde att vår första emission, vi lånade 2 miljoner kronor av Björn Nordstrand till 20% ränta och 20% av bolaget. Idag kom en liten tonåring med en pappersservett och sätter 100 miljoner kronors värdering. Vi byggde ju hela den möjligheten. Så vi tjänade aldrig de pengarna vi borde ha gjort. Och vi lyckades aldrig få ut pengar. Sen i alla andra länder så var IT-bubblan, det var ju över på ett halvår. I Sverige tog det ju 2 år tack vare att samma politiska regim som hade gjort oss ett u-land gjorde allt vad de kunde för att hålla bort entreprenörskapet efter IT-bubblan också. Varför jag åkte hem och startade inkubatorer och grejer. Så vi drabbades hårdare i Sverige än i andra länder. Och sedan hade vi ju Jante här. Det var ju mycket svårare här att ha misslyckats och försöka komma tillbaka än vad det var i många andra länder. Är det förändrat? Det har blivit bättre. Och det också, alltså jag tror just här när man skriver historieböckerna om 100 år så kommer jag få mycket mer cred för en massa av de saker jag har gjort är att jag har tagit striden för entreprenörskap, jag har tagit striden för riskkapital, jag har tagit striden mot Jante och det politiska förtryck vi levde under. Men okej, vi säger att läget är bättre nu än vad det var då. Mycket, mycket för entreprenörer. Även för kvinnor. Även för kvinnor på god väg. Mycket bättre nu. Ja, men min fråga är, vad skulle du säga är nyckeln då? Till ett framgångsrikt entreprenörskap. Det är ju att folk har självförtroendet att våga tro på sig själva. Självförtroendet att säga, jag kan. Självförtroendet att våga göra någonting för att det är inte så jävla farligt att förlora jobbet och missa det så här. Det är liksom ett råd till alla kvinnor som ska förhandla lön. Säg upp er! Säg upp er om ni inte får den lön ni tycker att ni förtjänar. Därför att då kommer folk sitta och säga, åh helvete, det tar 3 månader att hitta en ny. 3 månader lära upp någon. De kommer kräva den lön hon vill ha i alla fall. Säg alltså, våga ta risken. Man måste vara riskbenägen i alla situationer i samhället. Som arbetsgivare och arbetstagare och entreprenör och allting annat. Så,
Och sedan måste man ha ett innovationssystem som Sverige idag börjar få. Vi har en av världens mest avancerade riskkapitalmiljöer idag. Vi har ett stort riskkapital. Sett till vår befolkning gigantiskt. Och de är relativt duktiga. För visionslösa men relativt duktiga. Vi har ett samhällssystem som tar hand om att skydda våra medborgare. Så det är inte så jävla farligt att misslyckas. Vi liksom kommer inte att leva i tält som man gör på gatorna som man gör i San Francisco. Vi har liksom skyddsnät. Sverige är ett fantastiskt land för entreprenörskap idag. Och ändå väljer du att bo utomlands. Ja, men jag är för gammal. Jag tycker det är för kallt i Sverige på vinterhalvåret. Mm. Men jag är ju här och föreläser om man vill ha mig som föreläsare. Jag är jättegärna med här i advisory group och styrelse. Och jag är hemma stora delar av året också, mer än halva. Jag har ju flyttat hem för skatteskriven i Sverige. Så att jag är svensk. Och vi är så himla glada att du kunde komma hit. Jag är jätteglad att få med. Och du kommer komma tillbaka också. Vi ska ha en panel lite senare. Mm. Då är du varmt välkommen tillbaka. Stort tack, Johan. Tack ska du ha.